Hexatronic rasade över 30 procent igår på börsen. Men varför gjorde det det? Se vi YouTube, för det här vill du inte missa. Enkla förklaringen är: Finansieringskostnaderna har ökat i vissa marknader samt lageruppbyggnad. Sen har de haft problem med duktmarknaden i USA. Här uppstår dock lite frågor. Finansieringskostnad betyder att räntan har gått upp. Men vem är det som drabbas? Är det Hexatronic som har problem med detta? Deras slutkunder, de mitt emellan. Lageruppbyggnad, vems varlager stiger? Och sen duktmarknad! Vad ens är en duktmarknad? Vad gör en Hexatronic? Vet vi det här? Det har tagit mig massa timmar att ta reda på. men Nu ska jag förklara för er. enkelt så ni slipper. Hexatronic levererar fiberlösningar, alltså internet. Det de exakt gör det är att de tillverkar kablarna, de tillverkar det som går runt kablarna och Sen så har de utbildning och annat. Det de INTE gör och det här är ett jättevalt missförstånd, det att de lägger inte lägger ner kablarna själva. De levererar inte internet till slutkund. Sånt gör andra. Säg att vi har en lägenhet som vill ha fiber. till hemmet. Telia vill leverera. detta. Telia kanske inte gör detta själva, utan anställer Transtema, Eltel något annat företag som lägger ner kabeln. Och de som tillverkar kabeln är Hexatronic. Men ibland kan Hexatronic leverera kablarna direkt till Telia. som lägger kabeln. Ni förstår, Det är ganska komplicerat. olika från olika fall, olika från olika marknader. Och om vi kommer ihåg, Finansieringskostnaden var ett problem. Och Den ligger framför allt här borta. Egentligen inte egentligen så mycket I Telia, men i USA är det ofta många mindre bolag. De behöver låna pengar för att dra fibrerna. och Är räntan hög då blir kostnaderna högre. Då, kanske inte projektet är lönsamt. då skippar de. Då kommer inga beställningar till Hexatronic. Sen hade vi också varulager, lageruppbyggnaden. Den sker en del i Hexatronic, men den sker också lite överallt. Så Det byggs lager, lager, lager. Lite överallt på alla delar. Tredje saken var duktmarknaden. Vad är en dukt? Det här är en dukt. De här Plastgrejerna runt omkring, det är en dukt. Det som är inuti det är fiberkabel. Man kan säga att Om korven är fiberkabeln, så är korvbrödet runt omkring, det är dukten. Men i USA använder man de här dukterna inte bara för fiberkablar. utan massa annat. Men även i de andra branscherna där dukter behövs i USA har det varit tufft med efterfrågan. Och Det är en stor anledning till att Hexatronic måste vinstvarna. För dukter är jätteviktigt för dem just i USA. Men Finns det någon ljusning för Hexatronic? Ja, men Kanske. Vi har ju gått igenom att Det är mindre bolag, de drabbas av finansieringskostnader. så det är känsligt. Men det kan också vara så att efterfrågan just nu går ner för att alla väntar på bid program i USA. Det, är det är så att så Man ska satsa 42,5 miljarder dollar till att bygga ut internetlösningar, till exempel fiber, till landsbygden. Projekt som idag inte är lönsamma, men om bara ett år kanske blir lönsamma när de får subventioner. Så Det kanske är det de väntar på. och det är Därför inte det inte så mycket beställningar av Hexatronics varor just nu. i USA. En till positiv grej. de här Duktkablarna är inte alltid jättelönsamma. Speciellt inte om leveransen är för lång. Så Man vill ha kunder nära sin fabrik. Och Ett sätt att komma nära sin fabrik är att ha flera fabriker närmare kund. Istället. Och istället. Det håller Hexatronic också på med. Och bygger nya fabriker i USA. fabriker Avslutningsvis, Hexatronic var så mycket svårare än vad jag trodde när jag började. göra den här Det har tagit mig så många timmar att förstå om det här bolaget, alla leveranskedjor och Jag tror faktiskt få investerare vet egentligen vad Hexatronic gör. Men några som gjorde det var Fredrik Nilsson på Red Eye och Stefan Wård på Pareto. Shoutout till er som hjälpte mig. Följ oss, Norden Sverige för lär dig mer om börsen.